Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi prata om Lidls hudvård. Jag gjorde nyligen en video där jag testade Lidls smink, alltså märket Sienz. Och då frågade jag er om ni skulle vilja se en video där jag testar Lidls hudvård. Och ni sa hell yes. Och det är vad vi ska göra. Därför har jag bestämt mig för att göra två videor på det här ämnet. I dagens video ska vi prata om vilka hudvårdsprodukter jag kommer testa. Jag kommer testa dem för första gången. Vi ska se hur de känns, vi ska prata lite om dem. Sedan kommer jag testa dem oavbrutet i en månad. Och sedan kommer vi att köra en wrap-up video hur jag tyckte att produkterna var, vilka som är värda att köpa, vilka som är kanon. Lidl har ganska mycket produkter. Jag hänger in ett litet klipp här som jag filmade när jag var och handlade. De har ganska stor hudvårdssektion med ganska mycket hudvård, smink, hårprodukter, kroppsvård och så vidare. Och jag bestämde mig för att plocka det som jag tror skulle passa min hud bäst och som jag tror helt enkelt att jag skulle köpa om jag var där och skulle shoppa på riktigt liksom. I dagens video då ska vi prata om produkterna i ordningen som jag kommer att applicera dem senare ikväll. Men jag vill säga att ingen av de här produkterna kostar över 50 kronor. Om jag glömmer att säga någonting så kommer jag att klippa in priset på skärmen. Det är någonting som ni väldigt ofta vill. Men de kostar mellan 30 och 40 kronor förresten. Och det är ett väldigt, väldigt bra pris. Så om det bara är en eller två eller tre produkter som är fantastiska, så varför ska vi lägga pengar på mer än det här? Ingrediensmässigt så tycker jag att ingredienserna ser ganska bra ut. Sienz har vunnit ganska många priser för sin hudvård, speciellt deras anti-age hudvård, vilket är ganska sjukt med tanke på att anti-age hudvård som faktiskt funkar brukar vara väldigt, väldigt, väldigt dyr. Men jag är väldigt taggad på det. Jag gillar verkligen att använda såna här old people, alltså mature skin krämer typ, för att jag är, eller i alla fall har varit, extremt torr. Och det brukar vara extra fett och fukt i dem som kombinerat funkar jättebra för min hud. Så att jag är taggad på att testa de här grejerna. Jag kommer gå igenom dem alldeles strax med alla stegen exakt och hur jag kommer att applicera dem och hur jag kommer att använda dem. Men ingrediensmässigt så tycker jag att det ser ganska bra ut. Alltså det är inga superdåliga saker i någonting. Det är ganska bra saker i ganska många av dem. Men jag tror att jag kommer göra lite mer research, prata om dem lite mer i nästa video när jag recenserar produkterna. Men överlag så tycker jag att de ser väldigt, väldigt, väldigt bra ut. Det är liksom inte skitingredienser och ja, jag är mycket taggad på att se hur de ser ut. Men nu tycker jag inte vi pratar mer om märket överlag, utan vi presenterar produkterna så att vi kan gå vidare och testa dem. Den första produkten som jag kommer att testa ifrån Sienz, alltså Lidls märke, är Gentle Cleansing Milk. Och det här är for all skin types. Och en cleansing milk är en lotion liknande i konsistensen rengöring som man applicerar och sedan sköljer bort med vatten eller torkar av med en blöt handduk. Och den här ser verkligen lovande ut. Ingrediensmässigt så ser det ganska bra ut tycker jag. Den luktar gott, jag har inte hunnit testa den här då. Det kommer vi ju göra tillsammans ikväll. Men överlag så är jag väldigt jag är väldigt, väldigt taggad på det här. Det här är en sån sak som jag tror kan funka extremt, extremt bra på min hud. Det fanns lite andra rengöringar, bland annat en gelrengöring som löddrar när man lägger på ansiktet tillsammans med vattnet. Det är ingenting som jag tenderar att gilla. Det fanns också lite olika micellärvatten, eye makeup remover och sådär. Om jag mot förmodan kompletterar med någonting tidigt in i det här testet så kommer jag att säga det i början av nästa video som då kommer om en månad. Glöm inte bort att prenumerera förresten så att ni inte missar den videon, för det är ändå den viktigaste delen av det här. Men mycket, mycket taggad på den här rengöringen i alla fall, 30 kronor. Sedan vill jag alltid använda ett ansiktsvatten och det fanns inga renodlade ansiktsvatten, men det fanns flera stycken olika micellärvatten och det stod en sån här liten usken kvar på hyllan och det här är Hydra Expert by Sienz. Micellärvatten cleanses and refreshes the skin for all skin types with hyaluronic acid. Och den här lilla busen ser inte riktigt ut att vara en rengöring tycker jag, utan den har ingredienser som jag tror skulle kunna funka väldigt bra på min hud som en toner. Så det är vad jag testar mig fram och kommer använda den här som. Den här är på 200 ml och jag kommer alltså ta denna på en bomullsrondell och svepa över mitt ansikte för att tona mitt ansikte innan krämer och serum och ögonkrämer och så. Så den här känns väldigt, väldigt lovande. Den luktar också ganska mycket eller så. Alltså det luktar väldigt, väldigt gott, väldigt fräscht liksom, inte mycket kanske, men det luktar väldigt, väldigt fräscht. Så den här är jag mycket taggad på att testa. Super nice.
Nästa steg i hudvårdsrutinen är egentligen exfoliering. Och det här är en produkt som jag kommer att lägga in ifrån ett annat märke av de som jag redan brukar använda. För att jag kan inte gå en hel månad utan att exfoliera. Jag exfolierar ungefär 1-2 gånger i veckan. Och för er som inte vet vad exfoliering är, så är det alltså när man skrubbar eller tar bort döda hudceller ifrån hudens yta. Och det verkar inte sen ha någon. Och det är ett väldigt viktigt steg. Så om ni bestämmer er för att göra en Lidl hudvårdsrutin, så hittar ni en exfoliering från ett annat märke. Det är ett måste. Och det fanns inte då. Men efter det så, eller egentligen så är exfoliering kanske innan tonen, men jag ville bara lägga in där i alla fall att exfolieringen är väldigt väldigt viktig. Och det finns ingen från sen, så det kommer jag använda från ett annat märke. Sedan har jag ett anti-wrinkle serum smoothing med kaviarextrakt. Och jag är mycket mycket taggad på detta. Det är ett serum, jag kan inte säga så himla mycket om det. Det stod inte speciellt mycket om det på kartongen. Det bara allmänt är ett serum, och jag ville gärna ha ett serum i min rutin för att ge lite extra layering. Jag har också en ögonkräm, och Cien hade en hög med olika ögonkrämer, men den som jag valde är Ciens Gold Eye Gel. Calms and cools the eye area. Jag är inte super super torr under ögonen så här på sommaren, utan jag tycker att jag klarar det. Jag vill hellre att det ska vara lite deep puffing och lite cooling och lite lugnande under ögonen snarare än massa massa fukt. Så jag tog den här gel-variationen. Det fanns en uppsjö utav andra ögonkrämer. Det fanns lite mer nattögonkräm, lite tjockare, lite så här. Men jag bestämde mig för att ta den här. Så om man inte gillar en gel-formula, så fanns det andra ögonkrämer. Men jag tror att vi kommer få ett ganska bra övergripande, vad ska man säga, ja men vad vi kommer tycka liksom om märket. Jag har köpt lite olika krämer med, 2 nattkrämer och en dagkräm. Och en utav nattkrämerna kommer jag nog antagligen att använda som dagkräm. Vi får se lite hur det rullar ut. Det här är i alla fall Ciens Caviar Cell Renewal Night Cream Soothing Mask, tänkte jag säga, cream med caviar extract. Och den här såldes liksom i kombination med serumet. Och mycket mycket taggad. Både ögonkrämen och serumet kostade 35 om jag inte missminner mig. Och alla krämerna kostade 39,90. Och det här är mycket taggad, det är en kräm då. Sedan har jag en till nattkräm. Det här är Ciens Q10 Anti Wrinkle Night Cream med Q10 och Hyaluronic Acid. De här är på 50 ml allihopa, mycket mycket bra. Det är en standardkräm nu för tiden skulle jag säga. Och det här är den som är mest award winning ifrån Cien. Väldigt väldigt omtalad, har vunnit massa priser framförallt utomlands, men säkerligen lite i Sverige med. Fruktansvärt bra. Det är också en väldigt, de här är väldigt, det är glasflaskor och väldigt lyxiga, eller burkar. Så den är jag taggad på. Det här är nog den som jag kommer testa ikväll. Vi får se. Sedan köpte jag också en dagkräm, och jag valde den som är gjord för torr hud. Och jag har öppnat och luktat på den här och faktiskt rört lite i den också. Det är en ganska tjock dagkräm, vilket jag tror jag kommer tycka om. Och det här är alltså Moisturizing Cream 24 Hours. Och det är som sagt för normal till torr hud. Sen fanns det också en normal till oljig hy som var mer i en gelformula-ish. Och den är säkert någonting som jag skulle tycka om, för att jag gillar gel moisturizers. Men jag tog den som är för torr hud, för det är ju verkligen min hudtyp. Så det blir taggat. Väldigt väldigt fin alltså komponent, väldigt, alltså den känns väldigt väl uttänkt liksom. Härligt med glas, härlig fil liksom. Så mycket bra. Och det sista som jag slängde in mest för att det är roligt är någonting annat. Det är faktiskt några masker, och de säljs i såna här 2 pack med pappersgrej. Jag köpte en som är Pure Purifying Mask with Dead Sea Salt och White Clay. Och jag köpte en med Aqua Moisturizing Mask with Cucumber and Aloe Vera for Dry Skin. Och de här är jag taggad på att testa, jag kommer testa dem kanske en ikväll. Det beror på lite hur trött jag är. Och sedan kommer jag testa dem lite liksom över tid här nu, bara för att vi ska få en liten fil om de är någonting att ha överhuvudtaget. Det fanns en mängd fler olika masker, och kanske kommer jag köpa fler under månaden om det är så att jag tycker om de här, för då kan vi ju prata om dem när jag kör min wrap up video. Men det här var alltså alla produkter. Jag hoppas att ni är taggade på dem jag har valt. Det fanns som sagt lite till. Skulle ni älska den här videon och jag skulle tycka om produkterna, så skulle jag enkelt kunna göra en till. Vi får se lite hur det här plays out. Men det här är alltså det som jag huvudsakligen kommer att använda under den kommande månaden. Men jag vill också reservera för att jag kommer göra lite såna här små snuttar på Instagram med hudvårdsrutiner. Det är oftast när jag maskar eller gör någonting annat speciellt.
Och det kommer inte påverka det overall resultatet utav min dagliga hudvård morgon och kväll slaviskt. Och jag kommer också absolut inte att påverka liksom, det kommer inte påverka hur jag tycker om de här produkterna. Men bara så ni vet så är det inte något konstigt om ni ser, bara tänker såhär, hon har de naglarna, hon har gjort det då. Alltså förstår ni, ni behöver inte tänka, men det är det här jag kommer huvudsakligen använda morgon och kväll alla dagar till vardags liksom. Men nu tycker jag att vi struntar i resten av den här videon, tänkte säga, det tänker jag inte. Nu tänker jag att vi struntar i allt det här pratandet, utan nu kommer vi spola framåt i tiden ungefär 12 timmar och sedan kommer vi att spela in ett litet första intryck av alla de här produkterna. Så vi fortsätter videon dit helt enkelt. 2000 years later. Saker jag borde göra, min hudvårdsrutin, saker jag faktiskt gör, ät linchips. Okej, då tycker jag att vi kör igång. Jag börjar med att remove my eyelashes. Det steget som jag är mest orolig över, som jag nästan alltid gör i min hudvårdsrutin, det första jag gör, det är att använda en oljebaserad cleanser för att liksom lösa upp allting, ta bort det och sen rengöra då med en rengöringsmjölk eller en rengöring helt enkelt. Nu ska vi se vad jag ska lägga dessa fransarna nu då. Jag lägger dem här nere. I alla fall, och det har inte jag, utan jag ska börja med det här. Det här är Gentle Cleansing Milk ifrån CN. Jag räknar med att jag ska behöva använda den en gång för att lösa upp allt smink och en gång för att rensa huden liksom, rengöra huden. Så jag kommer börja med det och jag tänker att jag börjar här, jag kommer gå och skölja mig på toan sen. Jag ska se lite konsistens, lukt och sånt börjar vi med. Det här är en ganska ringlig produkt som ni ser. Den luktar väldigt lite. Och lite grann av ros eller någon typ av blomma. Den är väldigt rinnig som en lotion, men jag kommer bara börja med att massera det här på mitt ansikte. Eventuellt kommer jag också tillsätta lite vatten och skrubba med, men det gör jag på toan så det kommer inte ni se. Jag börjar med att värma upp den lite, jag vet inte, jag tycker om att göra det. Och så ska vi se då hur den här rengör helt enkelt. Jag är lite orolig som sagt att jag inte kommer ha tillräckligt mycket som kan läsa upp typ sånt här, förstår ni, liquid lipstick och så. Och då är det så, det fanns eye makeup removers med olja i, och då kommer jag att lägga till det, inte ikväll då, utan jag kommer att lägga till det i veckan när jag är på Lidl och kan köpa det då, och då kommer jag prata om det i nästa del av den här videon helt enkelt. Men nu kör jag en omgång med det här, masserar ordentligt, löser upp allting, sköljer av, visar er hur det ser ut och går in med omgång nummer två. Okej, första steget, jag är lite så här cloudy i ögonen för det kom in i ögonen lite grann. Det gjorde ingenting, jag brukar ju massera sådär. Gjorde inte ont i ögonen, det sticker ingenstans, den kändes väldigt bra på huden. Den löste upp ett liquid lipstick som jag applicerade i min Look Fantastic video när jag testade lite nya grejer från boxen. Ögonskuggsbas borta, vattenfast på mig också borta. Mycket bra betyg. Jag trodde faktiskt inte det, jag var mycket mer skeptisk. Nu är jag lite mindre orolig. Nu kommer jag ta lite mindre den här gången. Jag tror att det kommer räcka med två stycken pumps. Och nu kommer jag att rengöra ansiktet precis en gång till. Och sen får vi se hur det bra det har sköljt bort när vi tar tonen sen, eller det där micellärvattnet. Men jag gör alltså samma sak till. Och nu är jag nogare, till exempel här där jag har en tendens att bli skitig. Jag har liksom ett område här på hakorna, precis vid sidan här, där jag verkligen försöker rengöra bra, också mellan mina ögonbryn, och sen så går jag igenom hela ansiktet, skrubbar eller så. Det känns som, eller det ser ut som att jag är ganska hårdhänt, ser jag, men jag tycker inte att jag är det. Men ja, det är väl upp till mig själv. Jag tycker inte att jag är speciellt hårdhänt dock, så jag rengör och sköljer av det, och så får vi se hur det känns när jag är helt ren liksom. Nu ska vi se då hur jag känner efter rengöringen. Jag känner mig lite strippad i huden. Alltså inte riktigt lika len och mjuk som jag brukar göra efter en oljerengöring och sedan en typ rengöringsmjölk eller vad jag nu använder just då, rengöringskräm. Men det känns ändå bra, jag känner mig inte stram och torr på det sättet att det gör ont eller känns obehagligt. Men jag tror att jag kommer känna mig lite mer torr än vanligt. Men vi får se lite. Nästa steg som jag går in med är Hydro Expert micellärvatten. Och det är alltså ett micellärvatten som jag pratade lite om tidigare då, som jag inte tycker direkt har några grejer i sig som skulle micellära mitt ansikte, utan mer en toner. Så det är vad jag kommer att använda den till. Men det är ett micellärvatten.
Nu ska vi se här då. Förpackningen är ganska enkelt, det är en skruvkork och ett sånt här litet hål. Luktar väldigt gott, väldigt fräscht. Det luktar aloe vera slash gurka, ni vet, alla de här, du vet, lugna dofterna. Även i den här så ser det ingrediensmässigt ut väldigt bra. Det är så här glycerin, vatten, alltså de vanliga grejerna. Det är lite Europea fruit extract. Jag vet inte riktigt vad sodium hyaluron, ja det är väl någon hyaluronic acid då kanske. Men jag sa det att jag kommer prata mer om ingredienserna då i video nummer 2. Då kommer jag hinna göra lite mer research. Så jag tar ganska mycket på en cotton pad nu då och dränker mitt ansikte helt enkelt. Den känns väldigt svalkande på huden. Jag är ganska varm i och för sig. Mm, luktar väldigt gott. Jag ska se nu hur bra den här rengöringen har rengjort. Det här blir ju egentligen då som ett extra steg rengöring. Eftersom jag... det är ett micellärvatten. Alltså det är lite smuts, lite här och var. Men det är inte mycket, utan jag skulle säga att det är snarare så här, du vet, runt näsan och sånt. Där man liksom har lite svårare att nå. Jag ska se om det svider i mina ögon. Oj! Svider inte vid ögonen. Gud, den här kändes också jättebra. Okej, så första intryck på den här tonen då. Jag kommer referera den som toner då, eftersom det är det jag kommer använda den som. Jag ska låta den sjunka in lite innan vi går vidare med serum. Men spontant, den luktade väldigt gott. Den stickte varken i mina ögon, vilket toner har en tendens att göra. Det sved inte... kändes faktiskt inte alls i ögonen. Huden känns bra och luktar väldigt gott, inte ett dugg starkt. Väldigt imponerad so far av båda rengöringarna, eller vad man ska säga. Jag ska låta det torka in helt och sen ska vi gå vidare med lilla serumet. Okej. Nästa steg är Sien's Caviar Anti Wrinkle Serum. Det här är jag väldigt spännande på och se vad det är. Det är en 30 ml flaska. Det känns som en ganska lyxpump. Jag sprutade ut lite förut. Nu tog jag nog alldeles för mycket. Det här är två stora pumps. Som ni ser är det mer av en gelkonsistens, men den är ganska rinnig. Luktar i stort sett ingenting. Jag tror inte det är någon... Jag skulle gissa på att det inte är någon tillagd parfym här i. Utan det är bara så produkten i sig luktar liksom. Konsistensmässigt som en gel. Lite som jag tänker att ögonkrämen kommer vara. Lite kladdig liksom. Nu tog jag väldigt mycket, ett pump kommer garanterat att räcka i framtiden. Okej, för att vara ett serum så är det ett väldigt tjock produkt. Den kändes väldigt bra på huden. Jag har, för er som inte visste det, som inte har följt mig länge, eksem längs mina över, framförallt mina överläppar här längs hela kanten. De har varit lite uppblossade. Jag har en tendens att vara väldigt känslig på dem. Och sen har jag också, jag har varit lite små... förkyld eller vad man ska säga. Så jag har snutit mig en del. Så jag är lite så här småröd, ni vet, runt näsvingarna. Där känner jag produkten. Det gör inte ont. Men det sticker typ som lite. Inte så här allergistick, utan... du vet, när man lägger saker typ på ett öppet sår liksom. Så känns det. Men på huden känns den bra. Det känns som att den har sjunkit in. Det känns inte som att den har lagt sig på ytan och mycket eller så. Men eftersom den är ganska tjock och det... det är den, alltså det är liksom inte rinnande serum så. Så låter jag det här nu sjunka in ordentligt. Så att vi inte får den här effekten, ni vet att det pilar på huden. Ni vet att det blir som små, ska man säga, flakes liksom. Om man lägger på saker för fort eller som inte passar ihop och så. Jag räknar med, eftersom det finns så få grejer i Sien's utbud, att alla produkter kommer funka med varandra. Jag blir väldigt besviken om det är så att de inte funkar. Till exempel, när det bara fanns ett serum, om inte det funkar med alla krämer. Så är ju det ett dåligt betyg liksom. Men jag känner den faktiskt lite på huden. Det kan vara för att den är aktiv. Jag har inte kollat in den, så jag vet inte på vilket sätt den är aktiv. Det är också en anti-wrinkle. Där jag tänker att det skulle kunna vara någonting aktivt i den. Men ja. Vi får se lite helt enkelt. Så jag låter den här sjunka in lite grann. Fortsätter äta mina linschips. Och sen väntar vi 5 minuter eller någonting. Jag scrollar lite på Instagram. Och sen fortsätter vi lite till. Okej. Snacks-sektionen är över. Vi har lite produkter kvar. Jag kommer gå vidare nu med ögongelen. Och det här är Sien Gold's Eye Gel. Calms and cools the area. Eye area. Och jag tror att det här är en sån typ av ögonkräm som jag kommer tycka om dagtid. Lätt flowy.
cooling, liksom så här nedpuffande dagtid, men jag tror att det kommer vara lite för lite nattetid. Det fanns flera alternativ, men, och det pratade jag om tidigare, det fanns ju flera alternativ och det är stor chans att jag skulle kunna tänka mig att köpa en till för nattetid. I sådana fall kommer jag som sagt berätta om det i nästa video. Men idag kommer vi testa deras eye gel och jag applicerar det lite grann. Okej, den är lite mindre gelig än vad jag trodde och lite mer krämig, eller vad man ska säga. Jag tar ganska mycket nu bara för att jag vill. Wow, det står på baksidan till och med, eller framsidan, 1% gold. Och den är väldigt, väldigt skimrig. Kom ihåg hörni, att ögonkräm behöver inte gå speciellt nära ögat. Jag lägger det här framförallt på mitt ben, eller vad man säger, och så upp här. För att fukten vandrar runt ögonen, så att fukten kommer liksom vandra upp. Och man vill inte vara för nära för att huden är så himla tunn. Så ni kan applicera relativt långt ner och relativt långt upp. Ni behöver liksom inte lägga på lockerna liksom. Och jag jobbar ofta med mitt ringfinger, för det är det man är, vad ska man säga, slappast med. Okej, kolla den glowen från ögonkrämen. Den där kommer vara så vacker under concealer om det där glowet stannar kvar. Den var betydligt tjockare än vad jag trodde att den skulle vara. Jag trodde att den skulle kännas lite mer som vatten. Första intryck direkt när man har lagt den på huden är att den är väldigt svalkande. Den är väldigt cooling, det känner jag direkt. Och den känns väldigt återfuktande. Mycket taggad på att se hur den applicerar. Men ögonkräm är en sån där dag som jag måste testa rätt många dagar innan jag har någon som helst uppfattning. Men det ser bra ut, det ser ut som att den kommer sjunka in fint. Men vi får se. Jag låter den sjunka in lite, men jag kommer börja prata om nästa produkt. Jag har ju två mattkrämer. Jag har den här kaviarextraktkrämen som kommer funka tillsammans med serumet. Men jag är mest taggad på den här Q10 Anti Wrinkle. För att det här är ju vad jag har förstått som CNS här. Stora prisvinnare. Jag har inte ens öppnat den här än, men det här ska tydligen vara. Alla är förresten silade jättebra. Alla har kommit helt färdigt silade och allting. Ligger lite här på locket, jag drar av det på min kind bara innan jag slänger det. Det var ganska mycket på det. Men den känns ganska tjock. Som ni ser flyttar den sig liksom inte när jag gör så. Nej, den är helt tjock typ, så jag kan inte rinna ut den. Det är okej, det är en nattkräm. Luktar väldigt, väldigt lite. Om ens något. Jag är lite, lite täppt i näsan, men jag känner ingenting i stort sett. Den känns, ja, spännande. Det här är alltså produkten som de har fått mest positivt för och det som jag är mest taggad på. Jag använder mer eller mindre alltid varje natt en nattmask. En återfuktande nattmask och jag är lite orolig nu när jag kommer gå ifrån det. Men, men jag hoppas att den här har mycket fukt. Det här är ju en anti-age, det är en för mature skin. Det betyder ofta att den har en bra kombination av fett och fukt. Jag har inte kollat ingredienslistan på den här. Vilket betyder att det skulle kunna funka istället. Men vi får se lite hur jag känner och sådär. Jag ska ta lite till. Vanligtvis så pillar jag inte i grejerna med mina naglar, men jag orkar inte hämta spatel nu. Och jag tvättade precis för en sekund sedan mina naglar. Tänkte jag mina händer. Men annars använder jag alltid en spatel i burkar. Always, always, always. Nu ska vi se. Men den är väldigt härligt tjock. Den känns ganska fet utan att kännas väldigt oljig. Men den känns ganska fet. Känns som en väldigt skön mask, eller vad man ska säga. So far so good. I really like it. Men det är bara första intrycket. Den känns ganska bra på huden. Doftar, men alltså den doftar lite av någonting, men jag kan inte riktigt svara på vad det är. Men det känns väldigt bra. Alltså den här ögonkrämen, glowet från ögonkrämen är amazing. Överlag glowet. Så nattkrämmässigt är alltså dem, jag kan inget säga, alltså det här är ju bara ett första intryck. Sedan har jag också dagkrämen, vi pratade lite mer om den här förut, den kommer jag inte testa idag. Men jag kan visa er samma sak igen då. Den här är också ganska tjock för att vara en dagkräm tycker jag. Lite orolig för att jag är rädd att det kommer bli tjockt under min foundation. Men den känns som att den spreadar väldigt fint. Oj, man blir väldigt, undrar om det är mycket silikon i den här, det måste jag kolla. För att man känner sig väldigt, väldigt len. Men väldigt mycket fukt i den känns det att vara. Så jag är taggad på krämerna. Sen vill jag också passa på att säga det, för att jag tror att jag glömde att prata om det i introt. Men jag har ju också den här mattifying sun lotionen ifrån, som jag köpte när jag testade sminket. Och det här
här är den sunlotionen alltså som jag kommer använda i mitt ansikte hela den här månaden. Och ge en recension på även det. Men jag har pratat lite om det här när jag testade sminket. Så att jag hoppas att ni kanske redan har hört det. Men ni kanske vill se konsistensen där också. Det är en väldigt standard SPF-konsistens. Den luktar ganska mycket SPF. Men den känns väldigt, väldigt lätt på huden. Och till skillnad från många andra SPF som jag har så är den verkligen inte greasy. Den känns väldigt len och väldigt lätt på huden. Så jag är taggad på att se vad jag tycker om den. Vanligtvis så är Shiseido SPF 50 Urban Environment, vad det nu heter, min absoluta favorit. Så jag är taggad att se hur Sens variation kommer att hålla upp den här månaden. Och jag är ganska mycket mer ledig än jag har varit tidigare 2 månader. Så jag är taggad på att se hur den kommer skydda mig i solen. Så det var allting som jag hade tänkt att testa ikväll. Spontant så känns min hud väldigt bra. Jag känner mig inte stram eller irriterad eller varm eller du vet så. Utan jag känner mig återfuktad, rengjord och bra. Så vi får se lite hur det blir helt enkelt. Så glöm inte bort att prenumerera. För att om en månad så kommer alltså den fulla recensionen vad vi tyckte om allting. Jag hoppas att ni är taggade på att se hur Lidls hudvård hänger upp. Jag kommer kanske uppdatera er lite på min story på Instagram i den här månaden om det är så att jag ändrar någonting eller tar bort någonting helt, så att ni vet det. Men håll utkik efter nästa video så syns vi helt enkelt då, men också väldigt snart givetvis på kanalen. Hejdå!